Okej då. Let's go. Alltså nu kommer jag bara copyrighta Lo med en epic moment. Copywriter. Lo är faktiskt här så, ja. Så jag kan fucking bajsa på pottan hur mycket jag vill. Ja, för det, jag bara tänker, Hectors lillebror kissade i en kastrull precis. Okej, okay. Sen så låg det en liten bajsklubb. Alltså det är så äckligt. Vad är det? Vad är det? Jag ska se vad det är. Alltså jag tror att Lo har gjort det. Vad sa du? Jag tror att du liksom nej. Någon gång har gjort det. Bara... Ska jag se vad det är, Hector? Ska jag se vad det är? Det är bajs. Det är cringe. Det är cringe bajs. Det är cringe bajs. Det är cringe bajs. Ja, alltså vänta. Nu kommer alla tro att vi är... vad heter det? Kiss bajs ålder. Ja. Oh my... alltså det är bara lite cringe bajs. Det är liksom ingen grej med det. Det är det är. Och det är inget annat. Nej, det är inget annat. Bara en grej. Hej. Det är inget annat. Bara. Oh my god, jag håller på att snurra. Alltså Lo. Vad är det bästa som kunde hända dig? Typ. En människa som springer. Och bara, du har vunnit 100 miljarders, millibarders kronor. Lo. Eller... vad är ditt bästa minne som du har haft? Det var svårt. Mitt, ska jag säga mitt? Ja. Antingen när jag var på Gröna Lund någon gång. Typ eller när jag var ensam helt på Transylvaniens bio när jag var ganska ung. Dragon pack. Ja. Då var det att för en